Jul, mustaschstick jul, fira med Danne och Pattan. Hej Patrik. Hej! Det är en ny lucka. Dag 20. 20:e dagen, alltså ja. Tiden bara rinner fram. Ja. Rinner iväg, springer fram. Det är kul tycker jag. Och vi kul med jul. Den här kalendern har varit riktigt kul, måste jag säga. Ja. Jag har haft jätteroligt med kalendern. Jag med. Har du haft kul med kalendern? Ja. Jag med. Mycket. Har ni haft kul i denna kalender? Med denna kalender? Jag med. Vad ska vi spela idag? Idag så ska vi spela någonting som jag fick höra faktiskt när jag blev lite äldre att det egentligen fanns. För det var ett spel som jag tror jag missade under någon tid. Sen var det en kompis som liksom bara, men har du spelat det här? Jaha, sa jag. Det här är ju ett ganska... Spelet är ikoniskt, men det är framförallt karaktären som är väldigt ikonisk. Mm. Den har ju varit och framträtt i många olika... Mm. Till exempel i Smash Bros. Mm. Till exempel... Här, Kid Icarus. Kid Icarus. Det lönar sig inte att säga det längre. Det är svårt. Det här är svårt spel. Jag tror det är bra att understryka det, att det här är svårt. Ja, det är det. Som vanligt. Ja. Och idag så är du som sitter bra. Det är jag som sitter vid spakarna. Mm. Så då blir det bara ännu svårare. Jag tror du kommer göra bra ifrån det. För jag har aldrig spelat det, tror jag nästan. Jag tror jag har sett någon spelare, men sen kände jag, gud vilken bra musik. Ja. Och det här verkar svårt. Och sen det är så galet länge sedan jag spelade det här. Så att jag kommer knappt ihåg någonting. Men det gör ingenting. Det kommer ändå bli fantastiskt. Då så. Mustaschiskt. Vi kör. Vi kör. Hej. Kid Icarus. Kid Icarus. Rost. Det här är ett spel som faktiskt i många fall som jag tycker är ganska underskattat. För det, i USA var det här älskat. Ja, jag skulle också vilja tycka att det var det här är också ett som jag faktiskt spelade när jag var liten. Men det är ju fantastiskt. Mm. Det är mysigt. Ja, och det är one player spel nu också. Och det har otroligt bra musik. Ja. Nu kör vi start. Jag kan inte vänta längre. Yay, Kid Icarus. Jag kommer ihåg att man kunde få starkare pilar. Och så kunde man skjuta längre också. Alltså, det här spelet är så bra. Det är så bra. Faktiskt första gången jag blev intresserad till Kid Icarus, det var ju i Smash Brothers när han var med. Kan de inte flyga? Man kan flyga, men vi kommer inte ihåg hur. Vi kanske lär dig. Vad får vi här? Får du någonting? Nej, men det är någon som ska komma fram och ge mig någonting. Jaha. Men inte nu. Stängde ner den? Ja, det var som inget där. Det kanske var första dörren som de visade. Oops. Åh, gissas. Ja, men han glitchar ju. Han trillar ur där han inte skulle vara. Ja. Ah, han är på ställen han inte bör vara på. Men för dem som... Åh, nej, de här gissas. De där är farliga. De är farliga. Åh, hej. Nej, jag vill ha det hjärtat. Jag vill ha den. Ja, för de som inte kan Kid Icarus, vad har du spelat ut på? Jag vet inte. Nej, jag kommer seriöst inte ihåg. Alltså, du är en av dem som inte vet. Jag är en av dem, så jag vill inte veta. Men jag vet att man... Vi är ju, vad de här gjorde? Nej! Jag åkte ner. I'm finished. Jag är slut. Jag är slut. De heliga orden. Ja. Jag struntar i de heliga orden. Jag vill bara fortsätta. Alltså, vad ska jag göra på början? Ja, men det hann inte gå så långt. Men just det, man kan skjuta uppåt också. Aha. Men sen där jag dog, där fick jag ju då... Jag tror jag struntar i att gå in där. Mm. Där fick jag typ som en hammare. Okay. Jag vet att man kan använda hammarna till någonting. De stora hjärtarna har för mig gör att jag får mer liv. Okay, jag är ganska lite liv. Ja, jag såg att du fick massa, den här hjärtansiffran gick upp i alla fall ganska mycket, men du helas inte så mycket faktiskt. Nej, jag ska köpa liv. Nej, våga ta den. Nej, jag vågar inte. Jag blev jätterädd. Den där tar vi. Så mysigt med den här musiken alltså. Det är riktigt nice. Det här var bra beslut, känner jag spontant. Ja. Hej. Åh. Nej, det är inte bra. Du kan bli en hammare. Du kan bli
kan bli en hammare. It's hammer time. Oh, skynda dig, det är någon sorts tidsgrej nu kanske som håller i tag. Ja. Vänster eller höger? Jag tog vänster. Jag skulle kanske tagit höger om jag hade varit smart. De där är hemska. De där, jag tror de var svåra att döda. Det är jag. Nej! Nej! Jag är slut! De heliga orden. Ja, kom igen, jag har inte tagit mig någonstans. Får du göra från början? Jag börjar om från början. Alltså det här. Jag tror inte vi har sagt det än. Det var svårt. Nej, men det är lite svårt. Det är inte lätt när det ska vara svårt. Ja, det där är ju svårt. Och sen har jag, det är ju lite problem med kontrollerna. För han tittar, det är som att han inte tittar till höger. Det är samma. Nej, men kom igen. Hur svårt ska det vara att hoppa? Kom igen, gubbe. Alltså, nu har det hänt någonting. Ja. Nu har det hänt någonting. Har hänt någonting? Ja. Nej, men han ska som titta upp i luften och hoppar. Ja. Men det styrkorset, det är gammalt. Ja. Gammalt styrkors. Det räckte inte med att spelen var svåra. Kontrollerna var tvungna att liksom bugga ur. Ja, för det var ju verkligen det här att man verkligen bara, men nu funkar det typ. Det blir bra. Och då står man där och bara, nej, fast det är inte så där jätteprecision i varje hopp och sådär. Men för du kan inte flyga, du har ju vingar. Jag får möjligheten att flyga sen. För okay. jag tror att det var det. Saker och ting börjar komma tillbaka till mig. Jag tror att man ska köpa, alltså för hjärtan så kan jag köpa. Nu tar vi den här vägen istället. Då kan man köpa uppgraderingar. Okay. Då kan man köpa typ så här, du kan köpa pilar som skjuter längre. För nu är de ganska korta. Vi hoppar in här och ser. Det är en boss eller någonting. Eller något special. Nej. En boss redan nu. Nej, eller kanske ingen boss. Det är en sån där en sak. Okej. Okay. Det är klart att det är en sak, det är någonting. Det är en sak. Nej. Okej. Okay. Ta den där. Jag får någonting. Nej, men det är ögon med näsa. Ja, det är ju. Flygande näsa, ögon och hand. Nej. Sniffar upp mig. Jag såg just nu att det var ögon och näsa. Det var som en löst mustasch ungefär. Ja. Fantastiskt. Ja, det är en mustastik. Fast den är ganska taskig. Mustastik är inte taskig. Nej, verkligen inte. Men gud, det här var ju tyvärr svårt. Ja, men det är inte lätt. Det är så oförlåtligt. Ja, och så var det som ingen, det var ju som ingen boss där inne. Så det här är bara ett tomt rum. Jag tror att när jag har dödat dem där, då får jag någonting. Det är det som är målet. Det är målet. Jag ska döda näsögat. Det är seriöst avsnittets mål. Jag känner inte att det är så mycket mer jag vill lägga på prestigen i det här, i och med att men vi ska göra en kort episod och sen så bara, men det här är ganska svårt. Ja, men den där bossen var jag nästan klar med. Det känns som en nivå som vi skulle kunna ta oss till liksom. Jag tror på oss. Ja. Tror det som är lite synd är att man måste, vi tar dem här. Allihopa. Yes. Jag fick ingen siffra upp för dem där. Fick jag inte? Nej. Nu ska jag säga, vad heter det? Jajamän. Musiken är riktigt catchy. Alltså musiken är otroligt bra. Mycket bra musik. Mm. Jag blir bara glad för det är lite så här, det möter äventyr med att nu du. Okej. Nej. Fick ingenting? Fick du ingenting? Nej, vad är det här? Okej. Har de lurat mig? Nej, jag mitt hopp var på alla skatter. Ja, men du... Oops. Oh, rammet är ner på! Åh, det var nära gött. Ja, men lite action måste vi ha här. Åh, gud. Det där måste ju vara liv i den där, känner jag. Ja, det är det, där. Åh, det är inte det. Nej, jag skyndar mig att ta den här. Ja, det var liv! Åh, den blir galen. Men gud! Ja, hon blir tokig. Skogstokig? Ska vi in i dörren där också eller? Ja, jag vill ju, men jag vill att hon ska vända på sig. Vända mig kan skjuta in i ryggen. Ja, som en riktig... Som en riktig man. Ja, gå nu tant. Gå nu. Sådär. Yeah! Oh. Ja, nu får jag välja. Vilken ska vi ta? Jag tror bara jag får välja en. Okej. Okay. Eller? Ta den. Ta den här. Ja. Upp! Ett hjärta. Det var inte vad jag ville. Nej. Ja, du får öppna. Ja, va? Men jag tror att om jag tar den så händer någonting. Men man vill ju liksom veta vad hammaren gör. Och det är ju musik här inne. Nej! Oh, vad händer nej. Nu? Jag får inte ta någonting. Oh, det försvann allting. Jag undrar om du kunde ta allting där tills det var som att det var såna grejer. För så brukar det vara ganska spel. Man får öppna något tills man hittar den som är liksom...
Ja, så kanske det var. Jag kanske skulle ta nu du. Det här blir svårt. Tro på pattan. Ja, tro på mig. Ja, jag måste hålla tungan rätt i munnen alltså. Plattformning alltså, det är jobbigt. En jobbig värld vi lever i. Ja, det är svårt. Nej. Nu är jag galen. Det där. Kan man döda henne? Hon verkade reagera. Åh, Jesus. Men kan jag inte döda henne? Nej, inte den galen. Verkar det så. Nej. Du undrar om där hon kallar på den där känns det som. Så strunta. Ja, det måste vara. Okej, strunta. Gör så här. Hopp, snyggt. Jag lurar henne. Jag tror du får ta lite lugnt nu bara, för du har ingen... Nej, jag har en träff sen. Nej. Goodbye. Nej, varför? Kom den där underifrån? Kom den underifrån? Jag är slut. Får jag pröva? Ja, jag vill pröva. Sista prova. Jag vill pröva. Kirikaros och jag. Tryck på den knappen. Jag kan spel. Ja. Ja, men det är good times. Jag vill... Nej, men det är som... Jag tror att... Hej allihopa! Det här, vad tror du? Vad säger du? Jag... Alltså, sagt, vi är ju en ängel. Och, men jag vet inte riktigt var någonstans vi är. För det här ser inte ut som... Det varken himmel eller helvete. Nej, det här är jorden. Det här är jorden med massa monster. Vi har blivit nedsända till jorden för att utrota... odjuren. Jag kan säga såhär, det man känner med de här gamla, jag tror det kan vara en grej i det här spelet i sig, men man känner liksom att programmeringen har liksom gjort såhär, när jag trycker, då kan han som fortsätta gå en bit. Ja, men det är så det ska vara. Som sagt, det räcker inte med att spelen ska vara svåra, kontrollerna ska vara knasiga också. Det ska göras extra svårt. Ja. Det tycker jag. Det kan inte eller nej, jag tycker inte det. Det är så. Det är vad det är. Men... Prova tryck på jag glömde kolla. Prova tryck på select. Select. Hände ingenting. Nej. På start. Jo, där. Endurance, strength. Där har vi hammare. Fem hammers. Vad det nu innebär. Ja, oj, hoppa inte ner. Okej. Nej, men alltså bossen. Ja, det var ingen boss, det var bara näsgubbar. Hörru. Alltså det. Har du sett att mig faktiskt lila också? Jo, det gillar jag. Fantastic. Kom igen. Ni där. Kom hit. Pew pew. Jag ska ta och rycka näshåren på dig. Men, hörru du? De är lite flimsy med sina ögon. De var väldigt ett mönster just nu, känner jag. Ja. Man kommer komma hit nu. Man ska göra så här. Dubbeltrubbel. Dubbelt, no. Men. Nej. Alltså, jag är helt hundra på att man skulle få något där. Ja, men det fick ju som ingenting. Det kanske är något man måste göra också i slutet. Så. Ja, men så måste det vara. Hej tantis. Lura tanten där. Och bara, jag går här. Vi är min lilla... Nej! Nej! Åh, jag smög in. Ja. Prova ta den. Nej, då var det så. Då hade jag tusan. Men vad kan man hitta för någonting då? Jag tror att du till och med ska kunna hitta det typ en sån här piluppgradering. Jaha. Åh! Det fortsatte bara. I'm finished! Jag är slut! Det var heliga ord. Ja, det här var svårt, men kul spel måste jag säga. Ja, men det var fräckt. Jag tror att man kan liksom hitta en antingen typ en, som en sparpunkt eller något sånt där. Men för man kan ju... Jag är osäker, för det är ju hemskt att man måste börja från början. För det här spelet är långt, ja, har jag för mig. Men det måste ju vara så här, du vet, nu kom det bara två efter viss tid liksom. Jag vet inte. Men hörni, det här var i alla fall Kid Icarus. Vad tyckte ni? Vad har ni spelat spelet? När nästa checkpoint? Har ni klommit till den? Ja. Har det gått bra för er? Gick det bra för oss? Var det lika svårt för er som var för oss? Ja. Kan jag ha bättre kontroll? Jag har ingen aning. Ja. Om ni gillar episoden så jättegärna. Om ni gillar den, som sagt, schysst grej bara, så här, lämna en like. Okay. En tumme. En tumme. En tumme. Eller en tumme. En tumme upp. En tumme uppis. En tumme uppis. Prenumerera. Kan du skriva i kommentaren? Prenumeris. Ja, precis. Och ses till nästa avsnitt. Tills dess, jag som Anna. Det är jag som Pattan. Hej då!